Jag sitter här som vanligt i min lilla tutilur-studio med dagens etyd. Som sagt, fredag den 18, det innebär att vi har inte, det är 6 dagar kvar fram till jul. Det går fort, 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 fort. Så att, ja, dagens utmaning är ju, ja, titta här, jag spelar på ett konstigt instrument, ja. Så ska det vara. Här har vi ett litet skojigt instrument. En så kallad nude, tror jag. Det heter en nude. Jag är inte riktigt säker. Det är som en lite klarinettliknande instrument så här, som jag brukar ha visa upp när jag är ute på skolorna. Att även små barn kan prova och tuta och spela klarinett. Ja, men jag lägger den på högen bland alla andra instrument som jag har, ska ha nästa års kalender med. Idag, fredag som sagt, jag tar på mig festhatten här, ja, för nu ska man ut och svira i afton här. Det är ju fredag. Nog tjatat. Fram med etydboxen. Och vad har vi i dagens hög, tror ni? Är det... De sitter ihop lite grann, lappar. Man får liksom... Där har jag en lapp. Vad står det på den? Jag ser en spegel. Ja, Weissenborn nummer 47. Oh, då hoppar vi fram. Jag lägger den där. Så. Och Weissenborn, ja, det är den här lite ljusgröna boken som alla vet. 47, det är ganska långt bak för den här innehåller ju, är det 50 etyder eller något sånt där. Nummer 47 har vi här borta. Oh, där har vi den. Den är spännande, förstår ni. För titta här, nummer 47 här. Ett gäng med B-förtecken är det ju faktiskt. Det är många här, så fortsätter den lite på andra sidan här också. Så att vi har 7 stycken B-förtecken. Och så slutar den på ett ass. Och då ropar ni alla i kör där hemma att det här går ju i... Vad hörde jag? Nej, inte fissmål. Nej, den går faktiskt i assmål. Det är jättemånga B-förtecken. Jag flyttar på den där lådan nu så att det snubblar över etyd. Så. Jaha, ett rör har idag, har den stora rörasken. Jag har liksom lite flera rör som jag har tutat på idag. Men det här har mitt längst till vänster där som jag brukar hamna. Så låter det. Och, jo, jag har ju glömt min rem. Ja, men du, den hänger här. Jag reser mig upp. Jag glömde min nackrem här, tog av mig. Och den här heter Andante Commoto och Appassionato står det. Det ska vara med passion, med inlevelse och mycket dramatik. Så här, lite, det är som ett, ja, vi provar på det sen. Och den ska gå lugnt. Thank you.
passion, det är dramatik. Det är lite opera över det hela. Jag fick lust hem nu att gå hem och lyssna på något Verdi eller Puccini, operarier och sånt där. Ah, det är spektakulär musik. Weissenborn var inte dum. Han har skrivit många fina små trudelutter, ska ni veta. Så önskar en Weissenborn-bok i julklapp. Det är inte för sent än. Det är bara att ringa till närmsta notbutik i staden och beställ hem er egen Weissenborn. Giampieri kan ni ta också. Det är trevligt att ha. Blablabla, här sitter jag och snackar och pratar. Nu, lappen med dagens not på. Mm, så ser den ut. Då sätter vi upp den där. Börjar bli innehållsrik på snöret här nu. Det var det. Så, ha en riktigt bra dag. Och vi ses nästa dag, höll jag på att säga, imorgon är nästa gång vi ses. Ha det bra så länge, ha det gott, hej hej! Thank you.